fisk, han är stor i orden, det vet vi ju var och en. Han skrävlar så in i vassen och skryter som bara den. För när en stor fisk han talar om hur stora fiskar han får, ja då så skarvar han som man vill. Då räcker armarna inte till och när en stor fisk han talar om. Det var större fiskar förr, innan man byggde ut vattenkraften. Och innan flottningen, när våra vattendrag rensades och stensattes för att virket från skogen skulle nå älvmynningarna och skogsindustrin. Idag bärs inte längre virket av vatten. Vägarna är våra nya flottleder. Så vi lägger tillbaka sten i vattendragen, restaurerar lekbottnarna och river vandringshinder som spelat ut sin roll. Fisken då? Jo, den växer på sig. Bland annat här, där Daniel Holmqvist sitter i öringtäta vatten. Men här finns fortfarande chansen och realiteten att få en riktigt kraftig, gulbukig, tjock, stridbar öring. I Ruskträskbäcken i Västerbotten återskapar Grip on Life tillsammans med Ume-Vindelälvens fiskeråd bättre vattenmiljöer. Och med det ett bättre fiske. Jo, den är ju flottledsrestaurerad. Markägare som Roland Sjögren är djupt involverade. Han har bland annat sett till att bevara miljön närmast bäcken. Har man rinnande vatten så är ju det här ljudet som vi hör i bakgrunden det är något som man faktiskt söker sig till. Jag ser det verkligen som en tillgång, inte som ett problem. Fisken förvaltas noga. Den släpps till exempel tillbaka efter fångsten. Och det ger ett fiske som inte bara lockar turister utan även intäkter. Den här bron som man länge har velat bygga kunde till exempel bli verklighet med hjälp av fiskekortspengar. Men vi har ju som i det här området, vi har ju 7 rastplatser som vi upprätthåller som vi finansierar då via fisket. Det märker man ju att som både sommar och vinter, det är ju jättemycket folk som är ute som besöker de här platserna. Det är Daniel Holmqvist på Ume-Vindelälvens fiskeråd som leder restaureringsarbetena i området. Det har blivit väldigt betydelsefullt för mig också och se vad fisket kan göra för sammanhållning i bygderna och inte minst för den lokala ekonomin. Där kommer en. Det är en 1-årig öring. Den är 1 år gammal. Ja, det vet jag. Daniel och hans kollegor följer öringsbeståndets utveckling genom att elfiska och föra statistik. Och restaureringen, där all flyttad sten lagts tillbaka, har tillsammans med ett förvaltningsprogram för fisk gett bra resultat. Vattendraget blir ju 10-tals% upp mot 50% större efter återställning när vi lägger tillbaka stenen. Så det blir ju ett större vattendrag, så per löpmeter blir det betydande skillnad i fiskmängd. En av alla de som tagit sig till Ruskträskbäcken är fiskeguiden Emily Björkman. Till vardags fiskar hon i Dalarna, som här i Lungsjöån. Det jag tycker Ruskträskbäcken har lyckats med, de har ju gjort en bra restaurering som har gjort att öringen har kommit tillbaks. En vildstam med öring. Så. Och bara det är ju lyckat. Och sen få till en bra förvaltning som gör att det är hållbart fiske. Och det tror jag att det blir mer och mer populärt idag att sportfiskare tittar på sånt och innan de bestämmer sig vad de ska åka och fiska. Får man till ett bra sportfiske, ja då genererar det pengar som går tillbaka till vattnet. Så det är liksom en väldigt bra cirkel det där. Wow. En öring. Ja! Fisketurismen i Sverige växer snabbt. 1,3 miljoner svenskar ägnar sig åt fritidsfiske. Och enligt samma undersökning från SCB
spenderar fritidsfiskarna 9,9 miljarder kronor på sin hobby varje år. Är det fler aspar? Ja, det är 2 aspar och det är 2 honor. Och det är ingen snack om saken att varför de här är här. De är helt jättestora och har ju hela buken full med dem. Är det bra att vara stor när man är en hona? Och ska... För visst är det något särskilt som lockar med fiskar. Här i Uppsala samlas hundratals människor när forskare från SLU fångar och märker den gigantiska rovmörten asp som gynnas av nya fiskvägar och bottenrestaurering. Och här leker Sveriges sydligaste bestånd av harr utanför Jönköping. Nummer 47. Ja, 460. Längs Vätterns åar samlas också sportfiskare, myndigheter och markägare i olika restaureringsprojekt. Det finns ett intresse av att vara med och skapa det här gemensamma, att skapa en attraktiv bygd, en livsmiljö för de som bor här, de som besöker här. När man får besök att man kan åka till en sån här plats även om man inte kanske i grunden är intresserad av själva fisket. Och det är ju understryker ju att vattnet är ju så mycket mer än fisket. Det är ju den här livsmiljön där vi sitter nu och liksom njuter av bakgrundsljudet och ingenting annat. Så att jag tänker att det är det som skapar incitament för många av oss markägare att på något sätt vara med och skapa det. Utifrån vårt ägande av marken så är vi ändå med och skapa någonting för alla. En attraktiv livsmiljö helt enkelt. Med Russträskbäcken, jag menar det är svårt att kasta, det är svårt att vada och det är inte enkelt. Det är inte bara att jubla upp fisken där och så vet man att det finns stor fisk. Så att det är väldigt intressant. Och det är ju det jag tittar på när man ska leta nya fisken liksom. Det är inget kul om det är enkelt hela tiden, eller hur? Filmen producerades med bidrag från Europeiska unionens LIFE-program.